Hallå, hallå. Jag tänkte jag skulle visa hur det kan se ut när vi är klara med Cushmant 3. I Cushmant 3 så ska vi ju använda JavaScript-ramverket Mithril och vi ska göra ett formulär för inleverans. Men låt oss först gå till lagersaldo och här ser vi ju att muta M6 ligger lite risigt till. Vi vill alltså öka upp lagersaldot för muta M6. Så låt oss gå till inleveransformuläret och här gör vi då inleverans. Det var muta M6. Och låt oss hämta 10 från det. Eller lägga till 10 där. Vi får alltså 10 mutra. Vi har som duktiga utvecklare lagt till att vi hämtar det nuvarande datumet. I och med det oftast är där man vill göra inleveranser för. Och sen har vi till och med lagt till ett default-värde eller ett standardvärde här i vår kommentar. Och vi skriver in här att vi får muta M6 från BTH. Så, och då trycker vi på knappen gör en inleverans. Och vi tar start till lagersaldovyn. Och vi ser att muta M6 har ökat upp med 10. Så vi har så nu 11 muta M6. Det är ungefär så det ska se ut efter Cushmant 3. Lycka till och jag hoppas att det blir kul att lära sig Mithril och hur ett litet JavaScript-ramverk fungerar. Lycka till!